2472. Vad är låg av 15? Nej, log av 9 med basen 15. Om låg av 5 med basen 15, eller lika med A. Ska vi definiera igen? Vi har eh, x är lika med. Låg av 9 med basen 5. Om och endast om. Eh, Femton upphöjt till x är lika med femton. Log är lika med 9. Kan vi väl använda dem? Eh, vi kan ta... Vi kan ta så här... Log av nio. Som är 9 eh, med basen 15. Är lika med. Log av 3 upp till 2. Med basen 15. Och det är också lika med 2. Log av 3 med basen 15. Ut detta, ska vi fortsätta? 2 log av 3, med basen 15. Vi vill ha 15 därför att, och 5 därför att vi har basen 15. Så 3 är samma sak som log av 15 dividerat med 5. Därför att vi måste ha 15 och vi måste ha 5 där med basen 15. Eh, så att vi har 2 log där så här, Låg av 15 med basen 15 enligt, enligt andra lagen i logaritmlagen. Låg av 5 med basen 15. så Låg av 15 eh, med basen 15 Låg av 15 med basen 15 är lika med om det här är vår X och då har vi om och endast om 15 upphöjt till X är lika med 15 upphöjt till 1. Det vill säga, den här är 1. Och den här har vi redan A där. Så har vi 2 multiplicerat med A minus 1 minus A. Om du vill, 2 minus 2 A det är svaret i den här.